rain, the mountains, you'll be coming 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 round the mountain when she goes. Well, I brought you down. Yeah. From south when she goes. Well, I brought you down, safe from sound, when she goes. Well, I brought you down, safe from sound. This is Sparta. I brought you down, around the mountain, when she goes. Stop counting. Well, I brought you down, safe from sound. Yeah. Oh, yeah. Da, da, da. Come here.
efter i affären. Ta det lugnt. Måste skynda mig, annars blir hela middagen förstörd. Ta det lugnt, Mimi. Jag kan köpa fler nötter i affären. Ta det lugnt, Mimi. Jag kan köpa fler nötter i affären. Ta det lugnt. Måste skynda mig, annars blir hela middagen förstörd. Ta det lugnt, Mimi. Jag kan köpa fler nötter i affären. Jag kan köpa fler nötter i affären. Ta det lugnt, Mimi. Jag kan köpa fler nötter i affären. Men du ska inte dra mig. Nötter i affären. Ta det lugnt, Mimi. Jag kan köpa fler nötter i affären. Ta det lugnt, Mimi. Jag kan köpa fler nötter i affären. Ta det lugnt, Mimi. Jag kan köpa fler nötter i affären. Jag kan köpa fler nötter i affären. Ta det lugnt, Mimi. Jag kan köpa fler nötter i affären. Annars blir hela middagen förstörd. Los gamers. Está dando que partido.